Det är ju bra. Björn får så dåligt med fart. Björn får så dåligt med fart med skidorna. Jag måste valla dem där. Det behöver vallas hans skidor. Han tappar ju jättemycket fart. Yeah. Nu kommer han. Han är liten också. Jo, behöver lite extra. Yes. Han var ju trevligt. Det är mycket bättre snö på den här sidan. Och och så är det en liten kurva här nu då. Vilket fint underlag. Oj, perfekt. Ska du åka där då? Ja, det är mycket bättre snö på den här sidan. Ja, nice. Va? Ja. Det är bra, Björn. Det är bra. Ja. Jag hade ju stannat där. Ja, du hade stannat där. Det märkte inte jag. Vilken väg? Ja, någon av vägarna. Nu tror jag är klar. Det gick bra. Ja. Fick mycket mer luft än vad jag trodde. Nej. Nej, det går bra. Var det just bakom mig? Jag är på väg. Du var bakom mig? Ja. Jag flög mycket längre än vad jag trodde. Jag märkte att det var ju upp. Det var ju upp på nästan. Det var inte tänkt.
Svänger in här borta kanske. Eller något spår. Oho. Och det skar. Blev bara skare där. Nu fick jag inte upp snowboarden. Var det bara skare. Nu då? Ska man ner här kanske? Här är i alla fall någon som har åkt. Men snedda lite. Här är det väldigt brant. Är det backen J, Björn? Ja. Är det backen J? Jag bara bromsa neråt. Jag bara bromsa neråt. Ställ dig på sidan med båda skidorna. Lyft vänsterbenet upp först. Flytta på vänsterbenet. Björn, du måste över med vänsterbenet så där. Så, snyggt. Det här är backen J som du har pratat om så länge. Som du har längtat. Backen J. Backen J. Det här är backen J. Nej, ett litet. Ner i diket. Så om man tar mycket fart, då kan du flyga över. Annars blir det ett litet dropp. Annars blir det ett litet dropp. Annars blir det ett stort dropp. Skulle jag... Ska du åka ner då? Okej. Okay. Vi fortsätter filma här. Se om vi får något roligt på film. Ja, men typ. Det kanske är bäst att ligga ut lite till höger. Okay. Fast den far ändå ner. Men det blir inte lika dramatiskt som där. Där Björn åkte. Ja.
Det blir lite mer dramatiskt till vänster. Vänta. Ja, men det droppar inte så mycket så det går nog bra. Ja, och det är bra. Den kommer ju inte. Så längst till höger är det mest lugnt. Längst till höger är det mest lugnt. Tar man vänster då blir det dropp. Alltså. Ja. Nej, ingenting om du åt till vänster. Då är det ingenting. Ja. Nu är det grönt. Ouch. Åh oh, nej, nu tog det slut på fart också. Ja, kanske. Oh, nice. Boost. Det var kul. Det är lite off-piste igen. Då måste vi börja precis. Det var ju roligt spår. Va? Det var roligt spår. Ja. Jag tänkte bara, nu spår jag pappa som en missil. Jag kunde åka i dina fotspår. Ja. Dina spår. Vart kommer de då? Vargbröderna. Björn, ska du åka förbi? Då kan jag filma och så får vi med om de burpar eller någonting. Och så du hamnar framför eller någonting. Va? Och så du hamnar lite framför. Okej. Ska vi se nu om de burpar någon. Och... ja. Här kommer Tedde. Jag är ju halvblind, vad du heter. Ja, vi får byta nästa, yeah. Nästa sväng. Då måste man ju ta sig upp. Jo, alltså jag tror att de kör där. Yeah. Och så kanske att man tar sig, för jag för mig, man kan bara åka och komma sig ut innan den här svängen, eller typ i svängen. Ska vi åka då? Ja, de verkar, de kör dit igen. Men nu kommer inte jag ta mig någon vart, för nu har jag bromsat en gång här. Ta granen till hjälp. Följ efter Jonte, Björn. Följ efter Jonte.
Vad säger du? Där är det ju ganska tvär. Ja, ska man ha kommit hit då? Men ska det inte finnas något spår för då? Så måste man kanske ha åkt ner först. Nu har vi åkt upp redan. Oj, jag höll på att kila fast i. Jo, där kommer vi bara fastna. Jag tror jag måste spänna lös mig snart här. Typ nu. Nej, just det. Det bär ju ingenting, nej. Ja, vi ska försöka ta så här kanske. Nej, jag tror jag sadlar av helt och hållet. Alltså. Ja, jag vet inte. Jag tror att vi kanske försöker ta oss upp. Det blir lite mycket träd och stuff för björn här. Björn, jag tror vi får nog kliva upp på här uppe igen. Fast här går det ju ett litet spår, där till vänster. Men jag vet inte hur stort det är. Det går väl ett spår där, va? Rätt ner. Till vänster om klumpen här. Det är skitdjupt här. Nej, okej. Okay. Ja, vi får gå upp igen. Oj, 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 vad djupt. Ja. Överlever du inte? Va? Överlever du? Ja. Det är djup plumpsnö här alltså. Här är det så. Så. Ja, nu är vi räddade. Ja, nu är vi räddade. Du måste ställa skidorna på tvären, Björn, annars kommer du bara åka iväg. Du måste ställa skidorna på sidan. Jäms med back. Ja, precis här. Tog Jonte vägen då? Var stod Jonte vägen då? Om han blev fast här eller? Om vi aldrig får se han igen eller? Då åker vi. Vi kanske kollar här om man kan åka en tid med. Det är trädvägen här. Hallå! Nej, inte ens här heller. Vad var det jag tänkte på för något? Hur gick det då? Var det helt kört eller? Ja. Det var ingen som hade åkt, så var det horribelt. Ja. Ha, ha, ha.
Här kommer man väl också ner på något spår, va? Här tror jag man kan åka. Ja. Då tar vi det väldigt lugnt, Björn. Det är inget spår här. Ta det bara lugnt, Björn. Och där, ja. Du kan bara följa någon annan spår. Du kan bara följa någon annan spår. Du ser vart de har åkt lite grann. Ja, men det öser ju ner. Då får du... Är det brantare till vänster eller höger? Vad är bäst för Björn? Det är bättre här. Ja. Då åker vi på andra sidan då, Björn. Kunde inte det här ha kommit typ 12 timmar tidigare? Ja. Det hade varit fin. Det hade varit som förra helgen ju. Fast ännu mer snö bara allmänt. Redan nu så känner man bara stäm. Jo. Ja, men lite pyder i husen. Och så om vi bromsar ner härifrån då, Björn, kanske. Vi ser hur Jont åker. Vi behöver inte åka som han, men samma väg ungefär. Det går bra, Björn. Fortsätt där. Så svänger ner lite. Precis. Så svänger du över igen. Där, ja. Det blir mindre brant om du försöker zigzagga. Ja. Så åker du, fortsätter du här. Kan du fortsätta här nere? Här. Fortsätt här. Jag ser absolut ingenting. Jag måste ta med dem här nu. Nej, men borsta då. Men jag ser på dem. Men om jag åker här då. Ja, så svänger du över. Där, ja. Ja, men kom igen nu. Ställ dig upp. Så ner till Jonte. Ner till Jonte. Vi får fixa det där sen. Åh, nej. Här var det svårt att se. Flopp! Nu kommer jag aldrig upp igen. Det är det som är problemet. Vad fan tog det tvärkopp här?
Jag ska hjälpa dig, blup. Continues to completely fall over. Shit. Ja, nu måste jag ta mig upp. Ah, oh, shit, kram. Det är det här. När man vill trycka upp så har man ingenting att... Nu känner man sig gammal. Oh my god. Två kapsejsade äldre herrar. Frick. Vi får kolla footage sen. Vad som hände. Ja. Björn bara kör som en galning. Ta det lite försiktigt här då Björn, för här blir det brant åt många håll. Alltså det är sjukt på mycket puder, det kommer fort nu. Oj! Åh nej! Åh nej! Han gjorde lite extra snurr också för syns skull. Ja. Björn, ni måste ner med fötterna neråt i backen. Så där. Jag har varit för framåtlutade. Ta det försiktigt Björn, nu åker du lite för fort. Nu måste du ner med skidorna. Eller så åker jag ner så här. Ja, men det är inte bra att flamsa, för du kan göra illa dig. Fokusera istället. Oj! Björn! Fokus! Kom igen! Fortsätt bromsa ner när du åker. Ja. Ja. Säger du det så? Det är mycket bättre att sitta här. När det är lite bättre lutning. Full fart ner nu då. Full fart. Alltså kolla. Det ligger några centimeter snö nu i backen bara. Jag bara helt ös ner. Sjukt. Titta ut Björn. Åh, björn. Oj, jäklar. Här kommer björnen. Åh, nej. Nu kommer han. Hans skidor behöver fortfarande vallas. Tappar så mycket fart när det går så där bara.
Mjau. Ut i skogen. Vänster. Höger, där. Oj. Oj. En gång till. Ja. Nej, men jag åker. Ja. Jag provar här. Det ser ju inte så farligt brant ut här ju. Oh jäklar. Var ser de ut och åk då? Här till höger eller? Här är det någon i alla fall. Ja. Åk hitåt då Björn. Oh. Var är Theodor? Var är Teddy? Jag vet inte. Han är död. Förmodligen så åker jag på din jättebra. Jag tror vi åker här till klart dit också. Ja. Hur ser det ut där till vänster då? Det finns en liten springa mellan träden där man kan åka. Fast här ser det bara ännu mer tätt ut. Det var säkert bara Theo som tappade kontrollen. Precis. Flög här. Fop, fop, fop. Ja. Jag får ju som ingen fart om jag försöker ta mig dit. Jag tror jag tar den här vägen. Jag tror jag tar här. Björn, följ med de andra du. Och alla överlevde. Hipp, hipp, hurra! Ja, inte mitt bra. Va? Shit. Jag ser ihåg väldigt isig ut, fast nu är kanske den är bra. Jakob var den så här helt orörd. Det lät bara väldigt isigt tidigare, men nu... Men nu har det ju kommit.
Men nu har det kommit snö, så nu kanske det är bra. Ja. Är alla redo? Alla är redo. Nostalgi. Gladiatorerna är redo. Så att man har såg där. Björn här. Ja. Smaka det så bara flopp. Where did Teddy come from? Björn, då åker jag före dig så inte jag åker på dig där inne. Jo, annars kommer jag åka på dig. Jaha, ni tog det där spåret. Upp. Tävling, vem hinner först? Åh, vad det krampar. Det här är statiskt. Jag står och lutar framåt. Kramp. Ah! Åh, vad tar du för snik iväg, Tedde? Jag måste behålla farten. Jag måste behålla farten. Behåller farten. Ja. Åh, nej. Jag kom först. Jag får inte sist. Nej. Jag får inte sist. Åh, oh, nej. Så bara... Jag försökte ta den fart jag hade, men det var för lite. Det blir väldigt brant här längre fram. Nu såg det ju väldigt bra ut här. Björn, nu blir det väldigt brant här framme. Då får du bromsa. Är du med på det? Det är samma som den andra, det blir tvärbrant. Om du åker här mer till höger, då går det bra.
Säg det. Ja, men det går bra. Kör som du gjorde innan. Lite fram och tillbaka och så håller du bromsen. Se till att zigzacka lite grann. Va? Ja, men det blir mindre brant. Kom igen då. Ska jag åka före eller vill du åka före? Ja. Så tar du fart här då. Fortsätt, ta fart. Ta fart så du inte måste... Nej. Så här, swing. Nej. Om du ska svänga åt vänster, så när du börjar svänga åt vänster. Och ser du till att trycka mest med höger skida. Så om du svänger vänster, då trycker du med höger sida. Och så tvärtom. Så där ja, precis. Och så får du luta dig lite inåt. Bra! Åk inte för långt ut så du får ner i diket här. Men det är bra att fortsätta träna så där. Jag var inte beredd för det där. Men bra, så börjar jag känna och så trycker man lite grann med. Svänger vänster, då trycker man med höger. Så där ja, precis. Lite längre ut Björn så du inte får ner i diket. Lite mer hitåt så du inte får ner i diket. Skoter! Bra där. Det är jättebra. Det är bra. Fortsätt så där. Så tryck med högern. Tryck med vänstern. Tryck med högern. Det är bra. Gud, vilket perfekt snöförare. Så ta lite fart då. Hello. Där är det. Ja, nu kör vi.
Ser bra ut, Björn. Ser bra ut, ärligt. Ja. Ja, det är ju det. Jag har ju sagt det. Det är jättebra att lära sig svänga. Då kan man bromsa hur mycket man vill när man svänger. Ja, självklart. Det blir typ två åk till kanske. Hejdå. Eller det här och ett till. Hej då. Alltså, det är inte lite puder. Nej. Hur nice som helst. Måste bara vänta in lite grann. Åker man för långt ner och tittar upp, då ser man ingenting. Nej. Det är bara becksvart. Ja, han började träna svängar själv för något åk sedan. Det är bra. Det är sådär man måste börja. Kör vi branta biten här då. Nej. Inget bra. Han ska bara ha spräckt och hoppa någonstans. Det är ju bra. Det kommer bara sluta på ett sätt. Landar det oskönt? Ja. Vi ser om Julia kör. Ja. Oj, Björn är redan halvvägs ner. Oj. Nästan vurpa. Nästan vurpa. Jag gjorde den också nästan en vurpa. Jag gjorde lite vurpa. Ja, nu kör vi då.